Hej! I den här videon ska vi titta på det här med densitet. Vi ska undersöka densiteten och vi har kranvatten i ett stort mätglas framför oss och där ligger en rå potatis. Potatisen sjunker i kranvatten, det betyder att potatisen har högre densitet än vatten. Den är alltså tätare än vanligt kranvatten. Men vad händer om vi häller i saltvatten? Och då pratar jag inte om lite salt, utan jag har gjort väldigt, väldigt salt vatten. Då ska vi se vad som händer, för att densiteten i vätskan, vattnet i det här fallet, kommer ju förändras. Och om man har blandat i salt, då blir densiteten högre i vattnet. Och om, oj, det gick snabbt, det var riktigt salt vatten. Och om densiteten är högre i vätskan än i potatisen, då kommer den börja flyta som ni ser där. Och man kan få den att hamna mitt emellan. Nu är jag lite sugen på att hälla i vanligt vatten för att ni ska se hur jag sänker densiteten igen. Då späder jag ut saltvattnet och då borde den ju sjunka potatisen, så vi gör det. Och på det här sättet då kan man få potatisen flytande. Väldigt tjusigt. Vi gör om försöket med ett ägg också, ska vi se hur det blir. Okej, jag la i ett ägg. Tyvärr inget rått ägg, utan ett kokt ägg. Nu är det ganska salt vatten ändå i. Men ägget har högre densitet. Vi zoomar ut lite och ser vad som händer om vi häller i salt vatten. Om vi kan få ägget att lyfta. Jajamensan. Som ni ser så flyter ägget där. Så ett kokt ägg har högre densitet än vatten. Men om jag gör vattnet riktigt salt så får saltvattnet högre densitet och då flyter ägget.